3. Det här är Oskar Sjöström som ska utföra ett jävligt sofistikerat trick. All right. Doink. Då har vi alltså korken i flaskan. Och nu ska Oskar få upp korken utan att göra sönder flaskan. Vi ser korken ligger här. Hör man nu då, Viktor? Hör man nu? Jo, så hör man. Hoppa du hitta. Wow. Han blåser alltså i luft i själva plastpåsen. Lite luft där. Amazing. 200 spänn nu, skiljer mig nu. Ja, 200 spänn, foppa fan. Gregor. Tjena. Kommentar. Enkel fysik, foppa. Kom du på alldeles själv. Naturen har knäckt dig direkt. Alldeles själv. Nej, ja, men det här måste hjälpa. Han har högre IQ än dig. Ja. Så börjar vi om på nytt igen. Vi har en röst som kallar. Vi förnedrar foppa ordentligt med hans vin.